då? Eller hur? Kommer du? Ja. Vet du om hon är Sandra? Det gjorde hon. Men nu tycker jag att ni tar och fokuserar på årets tävling istället. Vad säger du? Ja, det kan jag nog hålla med om. Mm. Är det så att det är dags för andra bidraget? Vill ni höra andra bidraget? Ah! Då, det är en tjej som heter Johanna. Det här är inte riktigt samma sak, men jag tror att hon är varmt välkommen. Hon ska köra låten Right Here, Right Now med Agnes Karlsson. En applåd! Jag heter Johanna Vega, går jag till Gårdskolan 8B. Jag satt bättre för att jag tyckte det skulle vara en rolig grej att göra. Mina tidigare erfarenheter av talangester är nog, jag var med i Bästa Bästa förra året och har satt in till Talang 2008 och kommit med dem. Mina bästa erfarenheter som artist är nog att jag är stark i mig själv, stark på scenen, att jag gillar vad jag gör sig och lever mycket. Det bästa jag kan ge mig är nog ännu mer säkerhet och att jag kan utvecklas som artist. Jag kommer bli bättre för att jag tycker att jag är bra på att sjunga och att jag älskar det jag gör. Det jag vill göra i framtiden är att fortsätta studera musik på gymnasiet och sen popinstitutet. Jag ska framföra Right Here Right Now med Agnes Karlsson och jag valde den för att jag tycker att den passar min röst och jag gör sin balans. Jag skulle bli bättre.